Hampus har blivit så tråkig. Jag ska visa henne en sak. Här är en server. Han är på i 3 veckor med att installera den. Det finns en anledning att han inte har gjort YouTube på flera månader. Han håller på med sån skit. Då tänker jag att jag har en skyldighet mot er och mot mig själv att göra honom till en roligare människa. Och hur blir man rolig? Man har kul. Så därför tänkte jag imorgon ge Hampus den roligaste morgonen på länge. Av den dundersjälviska anledningen att han ska bli roligare. Alltså jag har beställt så orimligt mycket nu på Partykungen, så att jag tror jag ska hämta 6 stycken stora paket nu. Det är stora grejer jag har köpt också. Jag ska göra en nöjespark på kontoret. Då är det mycket stora grejer jag behöver. Är det stora paket? Ja. Jag får inte låna vagnen i 2 minuter och komma tillbaka. Jo. Hur tänkte jag där? Vad fan har jag köpt för grejer? Alltså, det här är så mycket skit bara. Ska det här bli en nöjespark? Jag tror det. Det var min tanke i alla fall. Världens minsta nöjespark. Liksom, vad fan är det? Ska man bara testa blåsa upp den här? Jaha, där dog all ström. Får se, hur gör man då då? Det går inte. Dödar du hela huset? Vad fan har jag gjort? Tänk om strömmen gick ner i hela huset. Kolla om det lyser hos grannen. Fan, det är ju släkt där också. Jaha, men det var ju synd. Ja! Ska jag testa igen? Ja. Men... Vincent, vad fan? Vad ska vi göra då? Hårt ork. Det här blir ju så jävla cool ju. Helt rätt. Det kommer att vara en sån här. Vi får ju till ett riktigt spökhus här. Ja, vilken jävla grej va? Den pyser. Ja, vi kan ju inte ha hårtorken igång hela tiden ju. Vi tejpar fast den. Varför gör vi här nu igen? För Hampus ska bli glad. Vilken 23-åring blir glad av det här? Och medan jag klurade på hur fan jag skulle kunna blåsa upp den här spökhusentrén, så fortsatte jag bygga själva spökhuset. Men jag gav upp ganska snabbt. Okej, spinnandet var en jättedålig idé. Eller idén var bra. Men jag var inte bra. Ja, det. Vadå? Vi skiter i den så länge. Och så blåser vi upp den. 4 meter bred. 3 meter hög. Okej, den här kommer bli fet ju. Oj, oj, oj. Det här känns så farligt. Det är livsfarligt ju. Okej, men det här förändrar ju allt. Den här tog ju hela kontoret. Jag har en helt ny plan nu. Jag har en helt ny idé. Hela videon har ändrats. Det kommer bli ännu fetare. Det här kommer bli ännu coolare än vad det var från början. Kan vi alltid ha kvar den här? Jag menar, vi jobbar ju ändå där uppe. Här nere kan man ju ha mat för att leka. Jag menar, vi har ju den basketkorg. Det här är liksom, det blir ju som en del av den här lilla lekparken här nere. Vill du ha choklad? Ja. Hampus märker väl inte att ta en bit? Nej. Tjena, var det du som hade beställt review på vattenparken, eller? Just det, tja. Ofta jag ska bara... Jag jobbar inom där, då måste man... Så. Woo! Nu är vi igång! Vad är det för någonting? Det är en vattenpark här. Vattenpark. Vart är vattnet? Återigen, du får betala extra för att jag har tagit med mig vatten, så. Då ska vi se. Jag skulle gissa på att den här var från Tyskland. För att det kan vara väldigt, väldigt farligt om du någon gång skulle ha barn som leker. Livsfarligt om den är från Tyskland. Jag hörde att du hade ett beerpong-set här borta också. Det här, det är alltid bra att ha ett beerpong-set på sitt kontor. Det är bra för kunderna, det är bra för de anställda, det är bra för cheferna. För då kan man vara hur taskig som helst mot kunderna utan att de då tar illa vid sig för att de vet att det finns ett beerpong-bord. Det ramlar väldigt lätt, eller hur?
Vad fan man gör så? Lyser gör det, eller? Ja, bra. Oj, vad starkt lyser. Jag är inte den som bestämmer här om det här är godkänt. Jag säger bara att det är dåligt, men vi måste se om någon tycker att det är godkänt. Välkommen! Hej! Godkänt! Han är snart här. Han kommer nu, han kommer. Han har inte sett mig än. Får hans reaktion när han ser mig. Tjena! Vad gör du? Jo, du ska få ett sånt här litet entréband här, kom. Så. Vad är det här? Varmt välkommen till mitt nöjespark! Här har vi kul hela dagarna. Det är allt vi gör, vi har kul. Vi har sjukt kul. Det är väl mitt kontor, det är du medveten om. Nej, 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 det här är mitt nöjesfält. Du ska få se en siffra mellan 1 och 24. Hamnar det på din siffra, ja då får du 10 000 kronor. Alltså det... Hamnar det på din siffra... Ah! Du kan inte hålla på så här på morgonen. Jag lägger pengen här så de väntar på dig. Du väljer din siffra mellan 1 och 24. Jag vill ha 1. Du vill ha 1, okej. Okay. Jag snurrar. Okej, okay. Siffran 1. Ja, tyvärr, det blev inte rätt. Aj, men vad? Men jag har såklart ett tröstpris till dig. Får jag choklad? Jag kan ha råkat äta hälften, men den är din. Det här är så märkligt, varför du kan inte göra sånt här på morgonen. Kom in! Kom in i min nöjespark! Kom in, kom in, kom in! Kom an! Dum i huvudet. Alltså, du är ju dum. Nu börjar dagen. Nu ska vi ha kul, Hampus. Inga jävla serverinstallationer. Ja, men wifi löser nog. Käften, vad har du gjort? Vart är alla grejer? Fan, har du fått in den här? Kom här. Jag har en fråga. Vill du inte starta dagen med lite öl? Absolut inte, jag har okej, aldrig... Okej, kom, kom! Ingen bombo! Du står på den här sidan, jag står på den här sidan. Hoppa dit, hoppa dit, hoppa dit! Jag har möte. Nu? Nej, men om en timme. Först den som behöver dricka 3 glas har förlorat första ronden, okej? Okay? Jag hatar öl. Jag vet, det är därför jag fått öl! Okej, okay, kör! Jag kommer inte kunna dricka det här. Jag måste upp och jobba. Nej, men happa. Tror du att jag har gjort det här för att du ska sätta dig och jobba? Nej, jag har gjort det här för att du ska ha kul. Hur är det kul att dricka någonting jag hatar? Men Hampus, kom igen nu. Och han går mål! Ja! Ja! Åh nej! Vad äckligt det var med öl! Åh! Jag kan. Du är verkligen definitionen av en rolig vän just nu. Du lät ironiskt där. Jag dricker inte. Jag vet. Det här är ju grupptryck. Nej, du får inte spotta. Åh, spindelnätet här förresten. Det blev inget. Skit i det där. Ja, du behöver inte dricka ölen. Nej, men du behöver inte. Kör nästa tävling. Ja, du har förlorat för att du kunde inte dricka ölen. Här ska man alltså ställa sig i den här. Och så ska du tänka på en kändis, okej? Okay? Och så säger du något ord som beskriver den kändisen, okej? Okay? Gitarr. Ja. Slash. Nej. Ja, Hampus har förlorat. Vad har du förlorat? Det var du som var dålig. Det kan ju inte vara jag som förlorar på grund. Okej, men du har kul va? Det var ju vatten i dina glas! Nej, det var inte vatten. Åh! Vad gör du? Men jag ska bara svara. Killa. Vadå svara? Hampus! Men jag skulle ta... Men vadå inspelning? Nu är det tråkigt! Nej, för jag... Jo, nu är det tråkigt. Har vi kul då? Dingelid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 ingel
börjar 3, 2, 1, kommer du också nu! Med? Det är mitt kontor! Jag har drömt om att vara med i Splash! Vi får äntligen vara med i Splash, Anders! Han har kul! Jag ser att han har kul, titta på! Vilken morgon, Anders! Vilken morgon, va? Mål! Då stannar vi på 2 minuter och 10 sekunder. Den som vinner den här skiten, den får mina direktörpengar på 10 000 kronor. Det kunde du sagt innan jag började. Fast vadå, du kämpade ganska hårt. Det var inte som att du hade kunnat kämpa hårt. 3, 2, 1. Ett varv. Två varv. Tre varv. Det här var inte alls svårt, Hampus. Och
Fyra varv. Fem varv. Hur snabbt gick det, Hampus? Vart är han? Hampus. Vi är ju klar. Hampus. Vad gör du? Vad gör du? En minut och en sekund, du vann. Men vad gör han? Ja men, ja du vann. Ja. Det var kul. Var det kul? Det var kul. Det var, ja, jag sa ju att vi behöver ha lite roligare. Men du, ja. Och inte sitta med massa servrar hela dagarna. Men servrar, det är ju, ja, går hela videon nu för att jag håller på med servrar. Ja. Det var jätteroligt, jättekul. Tvinga mig att dricka öl 9-10 på morgonen, det är liksom. Ja. Vi säger åt dem att kolla på den här andra kanalen. Ja, kolla på den här andra kanalen i Rullen Talkshow.